coolt ställe. Mycket kul. Alltså levande skrantorp. Så det är Apache Trail heter det här. Det är deras gamla stig över bergen här. Sen har de red. Sen början på 1900-talet så byggde man en damm här uppe. Och då utvecklades det mer och mer. Så här var till och med en skola där runt tiden. Men den delen där borta är ny för det brann på början på 90-talet. Men det här är gammalt.